God dag, välkommen tillbaka. Vi fortsätter kryptoresan och vi har kommit fram till att prata om kryptologi. Vad är det för någonting då? Jo, kryptologi, det består av två saker. Det handlar om kryptografi som handlar om att göra koder och det handlar om kryptoanalys som handlar om att bryta koder. Kryptanalys ihop med kryptografi ger oss kryptologi som då är läran om att skapa och bryta hemliga koder av olika slag. Så det där tänkte jag vi skulle ta och prata lite grann om. Det finns många olika saker att tänka på när det handlar om kryptering. Vi brukar ofta säga att hemligheten ligger i nyckeln, för nyckeln är ju för det mesta det som det handlar om. Nyckeln är ju oftast den sak som är låset att låsa upp någonting med. Precis som en vanlig nyckel som vi har till dörrar så är det ju den nyckeln vi använder oss av för att just bryta olika koder. Så att hemligheten ligger i nyckeln det kommer vi att upptäcka under redan här. Som vi kommer ihåg från tidigare så pratar vi om begreppet CIA. Availability är ju inte riktigt tillämpligt på den här delen så vi byter ut A mot Autentisering istället. Vilket ger oss den här lilla tabellen. Integritet, Autentisering och Konfidentialitet. Det vi har framför oss här är någonting som heter kryptohashar som vi ska prata om om en liten liten stund. Det använder vi för att se till att integriteten av meddelandet stämmer överens. Vi kan använda oss av HMAC MD5 eller HMAC SOA för att hantera autentisering, det vill säga bevisa <coughs> bevisa att jag är jag så att säga. Och sedan så finns det en hel del olika kryptometoder vi kan använda oss av för att få till konfidentialitetsaspekterna på det hela. algoritmer eller Advanced Encryption Standard, alla de här ska vi gå igenom i detalj idag. De är olika sätt vi kan få konfidentialitet på meddelanden. Så det är lite det här som vi ska prata om en stund nu tänkte jag. Om vi börjar med att titta på kryptohashar, så vad är då en kryptohash för någonting? Eh, en kryptohash eller MAC, message authentication code som vi också kallar det, det är någonting som försäkrar integriteten av ett meddelande. Vi kan se en hash som ett fingeravtryck som vi sätter på ett meddelande. Med hjälp av en Mac, en message authentication code, så kan vi då skapa oss ett fingeravtryck på ett meddelande och det här fingeravtrycket ger oss helt sonika integritet. Om någon alternerar meddelandet så kommer fingeravtrycket att ändras och på det sättet så vet vi att meddelandet har blivit ändrat, det vill säga vi har inte integritet på I bilden som vi har framför oss så utgår vi från ett meddelande till vänster. Det här meddelandet, nu ska vi se här, jag borde kunna peka. Vi har ett meddelande här borta. Det här meddelandet vill jag skicka över till en mottagare. För att skapa mig ett fingeravtryck på det här meddelandet så använder jag en algoritm som heter en Mac-algoritm för att skapa mig just fingeravtrycket. In i den här fingeravtrycksmaskinen skickar jag dessutom en nyckel K. Den här nyckeln K är en hemlighet som är delad mellan mig och mottagaren av meddelandet. Det kan vara en sifferföljd eller namn på en katt eller vad som helst. Jag skickar in mitt meddelande och den här hemligheten i en algoritm i alla fall. Den här algoritmen skapar ett fingeravtryck på mitt meddelande. Jag kan nu lägga till det här fingeravtrycket till mitt meddelande så att meddelandet som jag faktiskt ska skicka över består av meddelandet i sig och en klump som innehåller fingeravtrycket ihop med ett lösenord. Observera att själva meddelandet skickar vi över det i klartext. Meddelandet i sig kanske inte är en hemlighet. Det som är hemligheten är snarare att Ingen ska kunna alternera meddelandet till integritet vi pratar om, det vill säga ingen ska kunna alternera det här meddelandet. Jag skickar över det här till andra sidan, det vill säga mitt meddelande och mitt krypterade fingeravtryck. Mottagaren tar själva meddelandet, extraherar den biten, använder samma nyckel K, det är alltså samma hemlighet som vi använder för att skapa meddelandet. Vi använder samma, meddel, samma hemlighet, samma lösenord alltså ihop med samma algoritm och tar meddelandet. När vi tar meddelandet, när vi på mottagarsidan använder samma hemlighet och samma meddelande i samma algoritm, så beräknar vi utifrån där ett fingeravtryck. Så det där fingeravtrycket är det som mottagarsidan har beräknat fram. Vi kan nu jämföra det fingeravtrycket med fingeravtrycket som fanns med i meddelandet. Om de där två stämmer överens betyder det alltså att meddelandet som jag tog emot var samma meddelande som skickades. Nyckeln som användes av, av sändaren är samma nyckel som användes av mottagaren. Det vill säga, nyckeln är densamma och då är det alltså min pålitliga källa, den personen som, jag, som utgav sig för att skicka meddelandet som faktiskt har skickat meddelandet och meddelandet i sig har inte blivit ändrat. Om jag hade fått en annan nyckel eller ett annat meddelande, så hade jag fått ett annat fingeravtryck på den här. Men när fingeravtrycket på det som jag har beräknat fram på mottagarsidan är samma som fingeravtrycket som avsändaren räknade fram, så länge de stämmer överens så kan jag vara säker på att det är samma meddelande som jag läser som meddelandet som skickades. Så på det där sättet fungerar en hashalgoritm. algoritm En hash algoritm ger mig helt sonika ett fingeravtryck på ett meddelande. Det finns flera stycken olika typer av hashfunktioner, funktioner Men det alla gör är att de beräknar en liten kontrollsumma på en dataklump. Den här dataklumpen som vi sätter fingeravtrycket på, det spelar ingen roll hur stor eller hur liten den här dataklumpen är. Vi kan oberoende av indatastorlek så att säga sätta ett fingeravtryck på ett meddelande. Det här fingeravtrycket det kallar vi också för ett Där Haschvärdet är helt sonika fingeravtrycket som genererades av en viss textmassa i kombination med en viss hashmetod. Om vi tittar i bilden här så... Om vi kör in inputen FOX i en hash-algoritm så får vi ut en Digest, det vill säga ett fingeravtryck, ett hashvärde. The Red Fox Jump Over the Blue Dog genom en hashfunktion ger oss ett visst fingeravtryck The Red Fox jumps over The Blue Dog, det vill säga vi har bara bytt någon enstaka bokstav, vi får ett helt annat hashmeddelande. En bra hashfunktion ger alltid olika kontrollsummer, hashvärden, fingeravtryck. Den ger olika sådana oberoende av vad det är för Input. Om vi ändrar bara lite grann i inputen så kommer hashvärdet att ändra sig mycket så att säga. Vi brukar säga att en hashfunktion är en enkelriktad funktion. Jag kan sätta ett fingeravtryck på någon form av input men utifrån fingeravtrycket så kan jag aldrig återskapa meddelandet så att säga. Det blir kanske lättare att förstå om vi tar ett kort meddelande som FOX, som bara är tre bokstäver långt och sätter en hashfunktion på det där. Då är det ju ganska naturligt att jag inte utifrån den här kan få tag i klartextmeddelandet som representerades i den här. Om vi tar någon längre bit, säg att vi tar en tjock bok på 800 sidor och sätter en hash värde på det där så kan jag omöjligen från det här lilla hashvärdet skapa mig en, en hel bok så att säga. Ett hashvärde brukar vara ungefär 10-12 tecken långt ungefär så hashvärdet är ett ganska kort värde. De kan vara längre också, de kan vara uppåt 20-25 tecken långt men längre än så brukar de oftast inte vara så Utifrån det här hashvärdet så kan jag aldrig gå tillbaka så att säga till originaltexten. Och det brukar vi säga är en enkelriktning av det här. Så en hashfunktion är enkelriktad. Du kan skapa en hashfunktion, men du kan inte gå tillbaka. Det är en sak att komma ihåg. Den andra saken att komma ihåg är att vi brukar vilja ha kollisionsfria hashfunktioner. Man säger att en hashfunktion är kollisionsfri om vi ändrar på någonting i inputen och vi får en annan output. En kollision inträffar när två stycken olika inputar ger oss samma hashvärde. Man kan nästan säga att en hashfunktion är knäckt när detta inträffar. När man har kommit på sätt att utifrån två olika inputar på samma hashvärde. En hashfunktion brukar vara ungefär 160 bitar lång, det vill säga 160 stycken nollor och 1, så att säga. Sannolikheten att 160 bitar ska bli de samma utifrån två olika inputs är ofantligt liten naturligtvis. Det är en ohyggligt liten sannolikhet att de kan bli samma. Men om man lyckas och genererar samma hashvärde utifrån två olika inputs har vi fått en kollision och när vi har fått en kollision då brukar vi vilja kasta bort hashalgoritmen. Så, hashalgoritmer. Det är en eh, algoritm som helt enkelt sätter ett fingeravtryck på en indata. För att unikt kunna identifiera en indata helt enkelt. Finns många olika hashfunktioner. Eh, utav de här många olika så är det väl ungefär en tre, fyra, stycken ungefär som används eh, stort så att säga. Den som var under många år den största spelaren på banan är en hashalgoritm som heter MD5 eller Message Digest nummer 5. MD5 är en hashfunktion. Den skapar ett 128 bitar stort hashvärde. Oberoende av vad du stoppar in i MD5-funktionen så kommer den att spruta ut en 128 bitars långt eh, hasvärde. <laughs> Vatten är gott. Eh, MD5 är en eh, tämligen gammal spelare på banan. 1991 så var det en eh, herre som heter Ronald Rivers som för övrigt har bidragit ohyggligt mycket till massvis med olika kryptografiska saker som uppfann den här MD5-algoritmen. Han hade tidigare en rutin som hette MD4 och kom då på en uppdaterad version utav den här som heter MD5. Eh, med dagens mått mätt så brukar man inte säga att det här är en säker funktion. <hör> Anledningen till detta är att 2005 så var det två stycken forskare som lyckades att skapa samma hashvärde utifrån två stycken olika indata. Så av den anledningen så brukar man inte säga att MD5 med dagens mått mätt är en säker hashfunktion. Däremot MD5 är en bra hashfunktion och MD5 används väldigt, väldigt mycket dag. Det finns olika sätt vi kan använda oss av för att knäcka de här men de flesta av de här metoderna har inte fungerat något vidare, så av den anledningen så används fortfarande MD5. Men Det finns alternativ till MD5, det finns alternativ som är bättre än MD5, men kan vara bra att veta det att MD5 är en gammal och nästan knäckt hashfunktion men den används mycket idag. Det finns bättre modeller, men den här fungerar skulle jag säga ändå. Beroende på vad man ska skydda naturligtvis. En liknande bild mot den vi hade alldeles nyss. I det här fallet så använder vi MD5-algoritmen precis som vanligt och återigen så använder vi en nyckel för att kunna låsa och låsa upp meddelanden. Vi utgår från ett meddelande. Här borta har vi vårt meddelande. Det här meddelandet kör vi genom en hash. Vi får den här rutmönstret efter vi har hashat värdet. Vi kör in en nyckel och krypterar den här hashsumman. Så vi har nu en krypterad del och det vi har krypterat är fingeravtrycket på vår hash. Vi får en grå klump och den här gråa klumpen lägger vi på eller konkatenerar vi på vårat meddelande och skickar över meddelandet. Mottagarsidan då. Här borta. Mottagarsidan tar meddelandet, beräknar en hash på meddelandet och får ut en hashvärde. Den tar dessutom fingeravtrycket som andra sidan har räknat fram och skickat med. Den tar fingeravtrycket, använder samma nyckel för att dekryptera meddelandet, eller förlåt dekryptera fingeravtrycket, och utsprutar en dekrypterad version av fingeravtrycket. Skulle det nu vara så att de här två stämmer överens så har ju vi som mottagare kunnat vara säkra på att den som skickade meddelandet har inte på vägen det meddelandet, alltså har inte blivit alternerat på vägen. Då hade vi fått en annan hash-summa. Det är samma person som har skickat meddelandet som personen utger sig för att vara på grund av att den här nyckeln delas av sändaren och mottagaren. Vi har dessutom använt samma kryptering och dekrypteringsalgoritm för att få fram de här två så om de här två stämmer överens då stämmer saker och ting helt överens och jag kan vara säker på att det är rätt person som har skickat meddelandet. Så på det här sättet så kan vi skicka meddelanden fram och tillbaka och med hjälp av hashfunktioner som då skapar fingeravtryck på informationsklumpar så kan jag då använda hashfunktioner för att skicka över meddelanden och på meddelandet så lägger jag även fingeravtrycket på mitt meddelande och då kan jag vara säker på att eh, mottagaren kan sova lugnt eftersom mottagaren också beräknar ett fingeravtryck och skulle fingeravtrycken stämma överens så har meddelandet inte blivit alternerat på vägen så att säga. Så, så där fungerar i alla fall en hashfunktion. Vi kör vidare i nästa del. Tack!